fan var det igen? Fan vad smidigt. Thank you.
Sönderslaget. Tyvärr. Knackigt. Till pansardörr. Vi ska se. Thank you.
Bra eko här inne. Äldre öre. Gammal fanta också. Fyra lätt. Upp från versionen här. Bandet har gått av. Hylsorna.
Ska vi inte ta oss upp? Så hissar man upp den där sidan om. Vilken patron. Så fick man upp den. Upp hit. Sen kunde man slunga upp till den här våningen. Sen är det upp. Här är hissarna. Hissarna. Härligt att se lamporna kvar. Okej. Se. Plomberad. Äta ruttna här så. Nu håller på att falla ihop. Mm.
litet mindre utrymme här. Träram. Ta oss upp här också. Oj. Varför man var försiktig? Jag är ruttna hår i golvet. Stå på balken sen. Nu känner jag fast lite igen. Kika hur det ser ut. Trägolvet ser inget vidare ut. Kommunikationsnät. En bra bit ner till backen. Let's see.
Hopp. Hopp. Ja. Lite mindre. Rackare. Bofors 8,4 cm. M47. Ja. Plomberad. Så likadan ut typ den där botten. Där vattenfilt. Jag märkte att det här är ju något nytt. Det här är de som är elektrifierade. Till här. Thank you.
Ha ha ha.